lördag 22 september, då ska jag inviga företagsmässan på kommunhuset i Knivsta. Klockan 11, då kommer ni att få ett smakprov av teatern som jag sätter upp här på brandstationen tillsammans med Knivsta kulturskola. Så ta med alla barn, kom och titta på lite teater och vi kommer sjunga några låtar. Välkomna klockan 11!